Välkomna! Dagens Industry Talk handlar om frilansarbete. De flesta som jobbar inom film och tv jobbar som frilansare. Och anledningen till det är ju att branschen till mångt och mycket finansieras med projektmedel. Och då erbjuds ju inte fasta tjänster utan vi jobbar på projekt eller vi jobbar med visstidsanställningar. Man kan också kontrakteras som underleverantör till produktionen. Det kan man göra om man hyr ut både sig själv och sin utrustning. Då kan det kanske vara värt att till och med starta ett aktiebolag. Alldeles oavsett så är det viktigt att känna till skillnaderna mellan olika uppdragsformer och förstå vad konsekvenserna faktiskt kan bli om någonting händer, om du är anställd eller om du är egenföretagare. För frilansare kan man ju alltså vara både som anställd och när man driver eget. Det är viktigt att veta. Men så finns det också någonting som heter kombinatörer. Kombinatörer betyder att man ansöker om FA-skattsedel och då kan man ju varva med att gå på lön eller gå på faktura. Och har du bara A-skatt, alltså kan vara anställd, så kan du ju också anlita en faktureringsservice för att få hjälp med det som alternativ till att driva eget. Och du kan också, när du är etablerad, få hjälp av en agent. Och allt det här så ska vi få veta mer om och lära oss om. Men slutligen så vill jag prata lite grann också om att det här med frilansstrukturen i branschen, det påverkar ju också att varje person måste driva sin verksamhet som ett eget varumärke. Kopplat till marknadsföring och lite grann får man ha med sig en entreprenörsperspektiv. På en grundläggande nivå så handlar det om att du måste känna till var hittar jag jobben? Och du måste också förstå vad är det som gör mig attraktiv att jobba i branschen? Och vad är det jag måste kunna för att sälja in mig och etablera mig inom en viss yrkesroll eller en viss avdelning? I branschen brukar vi säga att man är aldrig lika bra som sitt sista jobb. Och det stämmer ju för att det betyder att du måste behandla varje uppdrag som om det var det viktigaste. Och tänka på att du just är ditt egna varumärke under varje inspelning och varje dag. Mellan uppdragen sen så behöver du ju också ha tid att driva din egen verksamhet. Avsätta tid för återhämtning, fortbildning och att administrera ditt fria yrkesutövande. Så idag ska vi prata om vad du behöver kunna för att navigera inom film och tv och etablera dig som frilans filmarbetare. Och vilka alternativ det finns när det kommer till här i studion idag så har jag med mig en sann frilansarbetare. Henrik, du har ju jobbat i många år som frilansare och du har jobbat i branschen för alltid som frilansare. Men många kommer in i den här branschen när man är ganska ung, tidigt i sin yrkesbana. Och vi vill ju verkligen lyfta fram att det är okej, även om du är mitt i livet, att byta bana och växla in till film och tv. För vi kan ju ta emot folk från en rad olika branscher med en rad olika yrkeserfarenheter. Även om man är mitt i livet så kan det vara jättevärdefullt det man har med sig in i vår bransch. Och det är aldrig för sent att växla till film och tv. Inte ens om man vill bli regissör. Och därför ska vi lyssna till regissörens point of view. Att komma in i filmbranschen det kräver ju mod och veta att man faktiskt kanske vill göra något annat. Men det är ingen omöjlighet. Jag är utbildad mentalskötare och undersköterska och har jobbat på sjukhus. Jag höll på med jättemycket med teater när jag var liten. Men när jag växte upp skulle man ha fast jobb och det var det. Och det fanns inte något utrymme för annat. Sen så har jag haft en blomsteraffär och jobbat som florist i Göteborg. Så att jag var lite äldre när jag började med film. Henrik, Ja. håller du med Annika om att det är värdefullt att det man har med sig som man har gjort tidigare? Alltså, absolut, jag tror inte att det bara gäller filmbranschen. Jag tror att det gäller alla branscher. Alltså, alla erfarenheter du kan skaffa dig utanför det yrkesområde som du kanske till slut hamnar i har ju nytta på
på något sätt. En kunskapsbank om allt möjligt är ju aldrig fel att kunna plocka ur skattkistan om man säger så. Livets hårda skola? Ja, om den är hård eller inte, jag vet inte. Jag skulle vilja säga livets mjuka skola, för det är ju de mjuka delarna i livet som man gillar att lyfta fram. Kanske inte de hårdaste. Och ta med sig. Och du har gjort en resa, på tal om att ta med sig. Idag så driver du ett produktionsbolag med flera anställda. Innan dess så har du haft en egen firma. Och innan dess så har du ju varit frilansare. Och jag tror till och med att någon gång för länge sedan att du gick på lön och var anställd. Kan inte du berätta om den där resan? Ja, alltså efter gymnasiet så var jag väl ganska... Jag försökte mig på universitet, men det funkar inte. Jag var inte mogen för det. Så att jag ryckte in i lumpen istället. Och när jag kom ut i lumpen så visste jag inte vad jag skulle göra. Så jag hoppade mellan en massa olika jobb. Jag har jobbat som industriarbetare, jag har jobbat på skolan, jag har jobbat som personlig assistent. Jag har städat i hemtjänsten. Jag har... det är jättemånga. Jag jobbat på Systembolaget, vilket var väldigt nyttigt. För att det är ju alltid kundkontakt och så här. Men oftast många yrken som jag drogs till hade ju en social aspekt såklart, att möta andra människor. Och det är ju inte fel med tanke på vart jag hamnade sen. Men sen så drog Älvsborgs län landsting igång ett projekt med videoverksamheter runt omkring i olika kommuner. Och till Åmål, som jag kommer ifrån, det dök upp en kille, Hans Johansson heter han, med en massa utrustning. Och sa att nu ska vi göra filmkillar. Och det hade jag drömt om sedan barnsben. När jag var 12 år så gjorde jag min första Super 8-film, tror jag. Och då började jag på hobbybasis. Men sen så arbetade jag mig in i det här och jobbade på kvällar. Så att jag jobbade med mina vanliga arbeten på dagtid. Och sen på kvällarna så jobbade jag med videoverksamhet. Och började att utbilda både barn, ungdomar och vuxna i att göra film. Men alltså det här var ju jättelänge sedan, för du har ju jobbat i många år. Både som, då tog du dig in och så började få uppdrag som på fotoavdelningen då. Jag vet ju att du var ju B-foto, en av Sveriges mest liksom ansedda B-fotografer innan du blev fotograf. Ja, det kom ju senare för att jag såg att många av mina elever började få jobb i filmbranschen, och då uttryckte jag det till en medarbetare på Film i Väst och sa, hur ska jag komma in i branschen? Då sa de, gå filmarbetarutbildningen. Och det var första året. Och då tänkte jag, ska jag sätta mig på skolbänken verkligen? Hallå, jag är 30 år snart. Men jag gjorde det, jag fick praktikplats på SVT. Och det dröjde inte mer än ett halvår så var jag anställd på SVT som B-fotograf. För att jag fick chansen att visa att jag kunde dra skärpa helt enkelt. Och då tänkte du, ja vad härligt, och jag har ju en anställning här tills... Ja, det tänkte man väl kanske att... För vi jobbade i 2 år med det här projektet. Och sen när det projektet var slut så ville jag ju fortsätta att jobba på SVT. För att jag hade hittat min plats, mitt kall. B-fotandet var ju... Jag älskade ju verkligen det jobbet. Men då gjorde vissa LAS-regler att jag inte fick jobba för SVT mer än en viss period. Ska vi göra en så här liten faktaruta här då, tänker jag. LAS, det är ju lagen om anställning. Och det betyder ju att... Ja, jobbar man en viss period på... Så var det i alla fall förr, jag vet inte hur det är nu. Men då var det så att då var du tvungen att läggas upp på en förturslista. Och SVT ville inte ha någon förturslista av vissa förklarliga skäl också såklart. Vilket gjorde att då var jag tvungen till att vänta ett år eller ännu längre tror jag på att få jobba på SVT igen när den hade liksom tickat bort då, de dagarna. Så då var det en producent på SVT som sa, men om du startar eget Henrik, då får du fortsätta att jobba hos oss. För att då gäller inte det, utan då är jag contractor, då är jag på intag hela tiden. Så då, när jag driver eget så var det inga problem. Då är du anställd av dig själv så att säga. Ja, precis, exakt. Ja. Så då infattas ju inte jag av några LAS-regler såklart. Och då tänkte jag, och jag var ju desperat. Det är klart att jag var tvungen till att jobba på SVT, det här jobbet som jag älskade så mycket. Det var otänkbart att gå tillbaka för mig. Så då startade jag filmen. Då fick jag hjälp
med att starta firma, då fanns det starta eget-bidrag. Som gjorde att jag kunde få pengar under tiden, alltså motsvarande a-kassa tror jag. Under tiden som jag startade upp mitt företag. Och det var en väldigt stor hjälp. För det gjorde också att jag kunde, i och med att det är projektbaserat, det här jobbet, så kunde man ju fylla ut de där luckorna när man inte hade jobb de där månaderna eller något liknande. Ja, det blir ju som att man bygger upp sin egen lilla a-kassebuffert, för du kan ju inte komma och stämpla sen när du är egenföretagare. Nej, exakt. Det är smart. Ja, och det gjorde också att man kunde, att man var tvungen att vänja sig vid, att man var tvungen att spara pengar, för att när man går in och jobbar så måste du ha tillräckligt mycket pengar så att du har en buffert för att kunna täcka de veckorna, månaderna eller så vidare medan du väntar på nästa jobb. För att som sagt, jag får inte lyfta någon a-kassa då. Men den där personen Hans som kom in i början, han har ju liksom återkommit i ditt liv. Så att, vad hände sen när du gick från egen... För då hade du väl en sån traditionell F-skattsedel som enskild firma. Ja. Och det körde du i alla år när du var själv och du var B-fotograf, eller hur? Ja, så att jag jobbade som fotograf och B-fotograf under kanske 10 års tid drev jag enskild firma. Och i början så tyckte jag det var jättesvårt. Och det var ju alltid så att jag var sen med de här papperen som skulle fyllas i med momsrapporter och sånt där. För det måste fyllas i. Jag valde att göra det varje månad för att jag ville ha kontroll på min debit och kredit, vad som gick in och vad som gick ut. För att ha kontroll på sin egen ekonomi var ju A och O, och det fick jag ju lära mig då. Vilket ju hade hjälpt mig jättemycket sen när vi startade aktiebolag. Och ha koll på inflödet och utflödet. För det är lätt att, nu jobbar jag, oj, nu fick jag ju en massa pengar här. Vad skönt, då köper jag de här grejerna som jag behöver ha i mitt jobb. Ja, om man inte tänker på att då köper du upp liksom den bufferten du har. För ifall du helt plötsligt inte får jobb sen, ja, då har du inga pengar för att köpa grejer för de pengarna. Alltså det är väldigt mycket. Ja, just det. Och då måste du börja hyra ut de där grejerna. Och då behöver du ha kundkretsen och allt det där. Exakt. Ja, det är mycket timing när man ska buffra och när man ska investera i sitt... Det är det. Och det där kan ju vara stressande ibland. Men när man efter ett tag så lär man sig hur det där fungerar. Och man lär sig hur man själv fungerar. Alltså när är det läge, när är det inte läge. Man börjar få precis som med alla andra saker man företar sig i livet så blir man ju säkrare och säkrare allt eftersom den erfarenheten man får. Men generellt då, om man ska ta klivet in i vår bransch, så är ju de flesta, antingen kommer du från en utbildning och då är det ju naturligt att man kommer in som löntagare och tar en visstidsanställning eller en projektanställning. Eller också så kommer du från en annan bransch, precis som vi såg, och man vill växla över. Och då kanske du har haft en anställning innan. Så alldeles oavsett så börjar man ju kanske utan ett företag i ryggen. Och när kan det vara värt att börja... Nu blev ju du liksom... för att kunna få uppdrag så var ju du tvungen att starta enskild firma. Jag tror aldrig jag hade gjort det annars om de hade erbjudit mig projektanställningar som anställd. Så tror jag aldrig att jag hade tagit det klivet om att jag hade varit tvungen att göra det i det läget. Men jag är ju tacksam idag för att jag gjorde det. Så att... Så man vet ju inte vad som är runt nästa krök när man tar det beslutet. Så det var ju väldigt läskigt att lära sig det här med bokföring och sådana saker. Jag är ju helt värdelös på matte, trodde jag. Jag hade inget intresse av det. Det var smärta varenda månad när jag skulle lämna in den här månaden. Jag var alltid sist, jag satt alltid kvällen innan. Varför gjorde jag inte det 2-3 dagar innan? Nej, men det här med framförhållning och planering och sådana saker. Men då tvingade jag mig till det för att jag menar att ibland så, då i alla fall var det så att man kunde göra momsredovisningar antingen en gång om året eller en gång varje kvartal eller varje månad. Och varje månad är ju aktiebolag egentligen som gör sådana grejer. Va? Så att då var det ju, då valde jag varje månad på grund av att jag inte litade på mig själv. För jag menar att om jag skulle ha en papperspåse full med kvitton i slutet på året och 60 av dem saknas, då är ju de lost in time. Så jag tänkte inte utsätta mig för den saken. För jag känner mig själv att jag är en slarver. Men
jag lyckades ändå göra det. Man kan väl säga så här. Det finns ju vissa uppdrag där, till exempel reklamfilm, där det efterfrågas att nej, men vi kan inte liksom göra payroll för dig på 2 dagar, utan du måste kunna fakturera. Och då kan man ju såklart använda en faktureringsservice. Men det brukar vara så att när man kommer in och tar vissa kortare uppdrag att man förväntas kunna fakturera. Och då ska man väl tänka så här att ta klivet till att gå från en anställning till att faktiskt lära sig alla de här grejerna. Anledningen kanske ska vara just det, att det behövs, och inte för att man tänker att men vad bra, då kan jag ju dra av för den här fikan jag gjorde eller det här. För att det är ändå ganska mycket jobb som man får lägga på att driva sin firma. Absolut, och det är risky också. Alltså det är klart, det är ju en risk att driva en enskild firma. Det ska man ju inte säga annat än att man riskerar att ha det jäkligt knapert i omgångar och sådär. Men samtidigt kan man ju också säga att alltså, det finns ju alltså att vara entreprenör är ju en livsstil också. Alltså jag är min egen chef. Jag styr över de här sakerna. Även om jag lejer ut mig till andra som bestämmer över mig på det viset, så bestämmer jag ändå över min privatekonomi på ett ett närmare sätt. Precis. Jag har hört att många säger trygghet. Trygghet, ska jag lämna min trygga anställning, ska jag gå in i det här? Och nu så ska vi lyssna lite grann på Annika, för att vi har ett perspektiv. Annika är ju regissör, hon har jobbat som filmarbetare hur många år som helst. Så ska vi köra ingen med Annika, så ska vi se vad hon säger. Alltså, jag kan säga så här, att jobba som med film och vara filmarbetare, det betyder ju att man är frilans. Det finns inga fasta jobb. Då ska man inte söka sig till filmbranschen. För att vara frilans, vilket alla är, betyder ju att det alltid finns en osäkerhet efter när är nästa jobb. När ett jobb tar slut, när kommer nästa på? När kommer nästa på? Och som jag nämnde tidigare så finns det ju lite hjälp att få här. Och alldeles strax så ska vi koppla in oss till den där hjälpen. För vi har Alexandra med oss från Magnolia Agency. Och just som agent så kan man ju faktiskt få lite hjälp med att hitta det där nästa jobbet. Och också tänka ut, hur kan jag använda tiden mellan uppdrag för att bättre positionera mig på arbetsmarknaden. Så... Då ska vi se. Alexandra, har vi med dig på linjen här? Ja, hallå. Vill du berätta lite? Vad är Magnolia Agency och vad gör man som agent? Gud vad spännande. Ja, Magnolia Agency är ju då en agentur. En utav faktiskt Sveriges första agenturer. Vi startade runt 2005. Vi representerar då ungefär 80 kreatörer inom olika typer av roller. Och då har vi bland annat filmfotografer, scenografer, mask, kostym, first ADs, intimitetskoordinatorer och castare. Och då är vi ett gäng på Magnolia som representerar de här kreatörerna. När du säger representera, ska vi liksom bryta ner det till olika... Vad är det ni gör för era säger man klienter eller era talanger? Som kreatörerna. Och där handlar det väldigt mycket om ett samarbete och ett partnerskap. Så jag skulle inte säga att vi liksom garanterar jobb till våra kreatörer, utan vi samarbetar ihop. Vi lägger strategier, vi försöker hitta rätt projekt till rätt kreatör. Men sen samtidigt jobbar vi också väldigt nära då den andra kunden, vilket är producenter och produktionsbolag som hör av sig till oss, kan ha ett projekt ett tidigt stadie, säga ungefär vad de söker efter och vi kan presentera rätt person till det helt enkelt. Det låter ju... Allt ifrån att vi liksom sitter och planerar och lägger strategi till också så här administrativa grejer som fakturering, vi förhandlar, vi
hjälper till med avtalen, marknadsföring, relationsbyggande med liksom deras befintliga kunder men även nya kunder och även sälj kan man säga. När är man redo att inleda ett samarbete med er i sin yrkesbana? Vi har ju väldigt olika typer av erfarenhet hos våra kreatörer skulle jag säga. Men de flesta som söker sig till oss för representation kommer oftast med en befintlig kundbas och kanske just vill ha hjälp med att kunna fokusera på att vara kreativa och skapa magi medan vi jobbar framåt, medan de jobbar på. Men vi är såklart också alltid öppna, håller ögon och öron öppna för nya talanger också. Som vi tror på och som vi jättegärna vill hjälpa till att bygga tillsammans. Det låter ju som, det jag hör här, det är att man får hjälp med marknadsföring, med profilering. Men hjälper ni också till, och just det här med mellanjobb, strategisk liksom karriärsutveckling. Hjälper ni också till det här med liksom lite mer hardcore juridiskt när det kommer till kontrakt och att förhandla sina kontrakt? Absolut. Vi sköter deras avtal och den juridiska hjälpen på det. Sen så är det ju alltid såklart superviktigt att som kreatör även ha koll på sitt egna avtal och läsa det, givetvis. Men det hjälper vi också till med. Och själva förhandlingen och det är inte bara arvodesmässigt men även liksom stämma av att det är rätt förutsättningar och annat som kan vara viktigt för våra kreatörer. Vad kan det vara? Vad är det för förutsättningar? Nu får du specificera. Vilka förutsättningar ser ni till att de är rätt? Ja, men alltså det kan också vara i ett tidigt, alltså så här, hur ser förutsättningarna för hela produktionen ut? Hur ligger ni till manusmässigt? Och våga säga att vi kanske inte kan ge ett beslut förrän vi har fått läsa, eller kreatören har fått läsa i alla fall första versionen av manus. Men sen så kan det vara ett team. Det kan vara om man ska bo på annan ort och se till att det är bra boende och sådana saker. Alltid såklart liksom i dialog med bolagen och producenten. Vi sitter inte och bara begär saker utan det förs en dialog. Men att vi sköter det och lägger den tiden på det istället. Lite grann som att strategisk hjälp, juridisk hjälp, alltså faktiskt, men också lite hjälp kring det där med att få ihop livspusslet. Och det här avsnittet idag, det handlar ju om frilansarbete. Och vad skulle du säga, är det svårare att få ihop livspusslet när man är frilansare än när man har en fast anställning? Det är klart, det vågar jag säga. Jag har också själv varit frilansare. Så att filmbranschen ser ju, alltså nu kan jag bara prata frilansare inom film såklart. Och det är ju annorlunda liksom, tider oftast. Det kan vara långa dagar, det kan vara att spela in på en annan ort än där man bor. Så att det kan vara absolut svårare kan jag tro än att jobba ett 9-5 jobb. Å andra sidan ska vi ju säga då att man kan ju också ha perioder mellan jobb där man kan fokusera på den delen av sitt liv som inte är det yrkesmässiga och att man har mer kontroll över hur man lägger sin tid och när man jobbar, tänker jag. Att det faktiskt kan vara en fördel. Med att vara frilansare skulle jag säga. Och det är ju det vågar jag säga till för många av våra kreatörer också. Varför de har valt den yrkesbanan är ju just den möjligheten att få jobba med det de älskar mest och välja projekt efter det och även kunna ha stunder emellan också och göra annat och fokusera på familj eller vad det nu kan vara. Alexandra, vi har 2 minuter kvar och jag tänker att vi ska komma till såna här goa last words här. Och då tänker jag dels om man tittar tillbaka. Ni är ju en av dem, precis som du sa, ni har ju funnits i 16 år nu. Vad har du sett, hur har förutsättningarna förändrats? Från att ni började då 2005 tills nu för frilansande och för
era kreatörer? Ja, nu har inte jag varit med sedan dess, men som jag förstått det som så rent oss som agentur så var ju 2005, då fanns det inte så många agenturer såklart och då kanske man stötte på motstånd på kundsidan. Och det har ju ändrats. Vi har ju jobbat för att komma fram till att bolagen ska använda oss som ett verktyg. Vi vill inte stå emot dem, vi vill jobba med dem lika mycket som vi jobbar med våra kreatörer. Så det har ju förändrats. Sen vågar jag faktiskt inte riktigt svara på hur det har ändrats för våra kreatörer. För jag har inte varit med så länge i branschen. Det låter ju som att det som du säger, jag vill inte säga att ni är en arbetsförmedling, men ni förmedlar ju och ni fångar upp och ni matchar. Och senare i avsnittet idag så ska vi få träffa Arbetsförmedlingen Kultur. Och jag tror ju att det kan vara ett fantastiskt komplement till att också ha den drivkraften och den mobiliseringen som ni kommer med. Alltså att det kan jobba någon slags i kombination. Har du något önskemål om hur ni skulle kunna samarbeta med myndigheterna, med andra strukturer i de här perioderna mellan jobb? Hur kan man effektivisera? Ska man tillbringa den till fortbildning och var hittar jag den? Och vad är bästa sättet? Vad hade du önskat? Stor fråga, tack. Men fortbildning är väl en toppen idé och vårt jobb på Magnolia, vi vill ju absolut vara med, det är därför vi är påkopplade på en yrkeshögskola. Just för att vi vill ju också kunna bidra med tips och råd och stöttning på så sätt. Men även fortbildning, absolut. Det är väl suveränt att använda tid emellan jobb till att göra det. Okej, sista orden. Vad vill du säga till personer som kanske inte... Man vet ju inte riktigt själv när man känner sig etablerad och som du sa kommer med en kundkrets. Men nu behövs det ju jättemycket folk i vår bransch. Vill du uppmana människor att våga ta kontakt med er? Eller vad vill du säga till personer som kanske inte riktigt vet om de är redo? Man ska alltid våga ta kontakt med oss, givetvis. Så det är självklart mer än gärna. Sen ett generellt tips är väl att vara ödmjuk inför jobbet, men även kanske våga testa nya. Det finns ju så mycket olika delar i en filmbransch att man kanske inte bara låser sig fast vid en roll, utan man kan våga testa lite nytt också. Det är timmarna som krävs ute i produktion. Jobba med olika människor och olika typer av produktioner. Testa det fram. Tacka ja till uppdrag helt enkelt och se vart det tar dig. Exakt. Alexandra, tusen tack för att du var med. Och då hoppas vi att vi får ses ute i vimlet ganska snart. Du förhandlar dina egna kontrakt. Och om man inte har en... Eller har du haft en agent någon gång? Nej, jag har inte. Nej. Jag hann inte så långt. Jag hann inte specialisera mig när jag startade aktiebolag. Och då blev jag ju helt plötsligt producent också. Och med anställda och ska man säga, arbetsledare och chef, om man nu vill kalla det. Så att, För det är ju också någonting som man kan göra, att när man väl har etablerat sig, man får uppdrag i sin yrkesroll som frilansare, då tenderar ju att man plockar på sig utrustning som man behöver i sitt jobb. Och så helt plötsligt så märker man att oj, nu har jag den där grejen och jag har den där grejen och nu vill det här mitt nästa jobb att jag ska ta med mig de grejerna. Och helt plötsligt då så börjar man inse att okej, jag kan ju sälja min tid och jag kan hyra ut min utrustning. Var det lite det som hände? Eller? ja, men det är klart att man... Alltså när man jobbar då, som i mitt fall då kanske som B-fotograf, då vill man ju ha sin egen skärpedragare. Så att man slipper att få det tilldelad för olika utrustning varje produktion. Utan du vill vara trygg med den utrustningen som
du faktiskt använder och kan bli riktigt bra på den. Istället för att sprida det hela tiden så att man inte måste, jag har en inlärningskurva på 3-4 dagar innan jag kan bemästra den utrustningen jag får mig tilldelad. Eller nu måste jag lära mig detta och detta. Liksom. Så då samlar man ju medel till att kunna köpa in det där man vill ha helst för att kunna stärka sig själv ibland. Ja, men plocka Henrik, han har en egen skärpedragare som vi får med då för en liten billigare peng för att vi slipper hyra den det är sådana grejer som man hoppades på kanske. Nu får man ju oftast pris på utrustning när man tar utrustning från uthyrningsfirmor och så vidare, vilket naturligtvis kan vara svårt att konkurrera med. Men om jag då säger att jag är mer trygg med den här utrustningen och då sparar det tid. Precis, det är klart, det sparar tid och Men pengar. då måste man ju kunna ta betalt för den utrustningen. Och då kan man ju tänka så, ska jag bara gissa vad det kostar eller ska jag bara höfta lite grann? Men då är det ju bara att kommunicera, fråga i branschen, kolla vad uthyrningsfirmorna tar och lägg dig på ungefär samma nivå. För att man vill ju heller inte vara den som dumpar priser. Och det är samma sak när man tar betalt för sig själv. Kommunicera med dina kollegor som har samma befattning. För att även om ni är konkurrenter så är ni ju ändå de som sätter nivån och att man sätter nivån tillsammans så att man tillsammans sätter värdet på det arbetet som man utför eller den utrustningen man kommer med och etc. För branschen är så pass liten så att man träffar ju ändå på varandra på något sätt eller hör talas om varandra. Man träffar ju kanske inte på en B-fotograf på samma produktion väldigt ofta. Men däremot så är det så att om inte jag kan ta ett uppdrag då är det ju andra B-fotografer som rekommenderar mig och jag dem i sin tur. Så då blir det ju att man blir ett nätverk och det nätverket är ju jättebra om det håller sig på rätt nivå. Så var inte rädd för att fråga konkurrenter eller kollegor som jag skulle vilja kalla dem för vad de tar för pris. Nu ska vi strax gå över och titta på titta på ett nytt inslag. Vi ska träffa Arbetsförmedlingen kultur. Då tänker jag så här att i det perspektivet så är det när du pratar nu om att du tar in en B-fotograf och du tar in alltså vi har ju haft en rekryteringsstruktur i den här branschen som är ganska informell. Man får jobb via de man känner och nätverkande är en del av det. Och då tänker vi ju också att det här med att vi benar upp vad man ska kunna och på sikt ska man få möjlighet att liksom validera sig, certifiera sig. Det gör ju att vi kan bredda och att det kan vara att den vi tar in kanske inte alltid är beroende på vilka man känner utan att också beroende på vad man kan. För visst är det viktigt att vi liksom tittar på andra branscher och att vi liksom får in folk så att vi kan liksom nå full försörjning över året och också klara av de här pucklarna när vi behöver anlita fler. Ja, absolut. Det är intressant det här med, nu driver jag och Hans Johansson som ju kom till Åmål med videoutrustning. Vi driver Fandango Film AB tillsammans. Och där har vi anställda. Om man tittar på våra nuvarande anställda. En kille körde möbler för ett möbelföretag. En kille jobbade på sushi-restaurang och så vidare i Alperna bland annat. En kille jobbade på ICA. Men under tiden så har ju de skaffat sig kunskaper som är värdefulla för oss. Mycket i postproduktionssidan. Och det räcker ju liksom för att vi plockade in dem helt enkelt. Vi söker lite folk som är kompetenta. Vi träffar dem. Och när vi är ett sånt litet företag då vill vi ha in folk som vi känner att vi lirar med. Så att i det läget så är det så här att det är nästan hur vi fungerar tillsammans som är viktigare än de här specifika kunskaperna som vi kanske är ute efter. För de kan vi alltid adda på sen. Visst. I vårat perspektiv om man säger så som ett reklamfilmsproduktionsbolag i alla fall. Och sen ska vi tillägga också
att nu har ni ju tagit in en tjej också. Du har ju bett oss väldigt länge. Vi behöver fler tjejer och sådär. Och nu har ni ju också på Fandango Film tagit emot en lärling från oss på yrkesnämnden. Och det är också en insats vi gör för att öppna upp. För att vi vill ju att den här branschen ska kännas tillgänglig. Och vi vill också med den här serien så vill vi förmedla att så många människor, oavsett om du har gjort sushi i Alperna eller om du har kört möbler eller vad du har gjort, så kan det vara så att den erfarenheten specifikt, plus att du har en nyfikenhet och en vilja att lära mer, då finns det en plats för dig i den här branschen. För att det är så här att vi vill säga att film- och tv-branschen är en bransch för alla. Nu ska vi se om vi har med oss Harry från Arbetsförmedlingen Kultur. Ja. Är det så, tycker du, nu är det ju så att vi har ju lite lyxigt inom film och tv och de kreativa näringarna i att vi har en alldeles egen arbetsförmedling. Arbetsförmedlingen Kultur och Media. Samtidigt så satt jag precis här och sa att vi vill att film och tv ska vara en bransch för alla. Utifrån det perspektivet så tänker jag, kan inte du förklara för mig, vad är Arbetsförmedlingen Kultur och Media och vad krävs för att liksom få hjälp av er? Arbetsförmedlingen Kulturmedia är en branschförmedling inom Arbetsförmedlingen som riktar sig mot etablerade yrkesverksamma kultur- och mediearbetare. I det som jag tror filmbranschen kanske i första hand skulle kalla A- och B-funktionerna. Det vill säga att man har antingen en högskoleutbildning eller att man har arbetat i 3 år inom ett yrke. Och de här kriteriekraven är framtagna tillsammans med de olika branschorganisationerna som finns. Så att om vi tittar just på filmbranschen som det här handlar om, så skulle det, då pratar vi producenterna, vi pratar regissörerna, fotograferna, kameramän och de funktionerna har vi inskrivna hos oss som branschförmedling. Så det är då i första hand de vi samarbetar med. Och självklart med arbetsgivare och intresseorganisationerna runt omkring. Och nu så samarbetar ni också med yrkesnämnden för film och tv. Trots att vi är ganska nyetablerade så har vi ju redan börjat prata om att vi ska titta på att det kanske är så att man inte generellt kan säga att har du 3 års erfarenhet då är du välkommen in till, då kan du anses vara etablerad. Utan här kanske yrkesnämnden kan ha en roll på sikt att ni kan skicka personer till oss och vi kan göra en validering som gör att man får en individuell bedömning huruvida man kan komma in i Arbetsförmedlingen Kultur eller inte. Det återstår, det är ett utvecklingsarbete som jag vill ju liksom berätta om att vi har startat. Men jag vill fråga dig, var i landet finns ni? Digitalt så finns vi i hela landet förstås. Vi är ju numera fullt ut digitala på så sätt att den kontakt man har med oss är ju då via telefon eller e-mail. Men personellt så sitter vi i Stockholm, Göteborg och Malmö. Men vi täcker då hela landet. Okej, så om jag då tänker att jag har 3 års erfarenhet, då tänker jag 6 000 timmar jobbat och så får jag liksom räkna ihop då hur många projekt jag har jobbat på. Om jag börjar närma mig det där, då kan jag ju ta kontakt med er. Och hur ska jag göra då? Det skulle du absolut göra. Är det så att det är väldigt enkelt idag. Det räcker faktiskt med att logga in på Arbetsförmedlingens hemsida. Och där söker man bara på kulturmedia. Och är det så att man skriver in sig, har det behovet att man behöver skriva in sig av någon anledning. Så det yrke man skriver först är det som sorteras i vårt system. Så skriver man kamera, till exempel kameraman, så kommer man sorteras per automatik till oss. Det är så det fungerar.
Eh, vi har ju, i de här samtalen så har vi pratat om yrkestitlar och vi har ju en djungel av titlar. Och det här som du sa, kameraman, ja, här ska vi ju också samarbeta i takt med att vi tydliggör yrkesrollerna och vi skriver fram kvalifikationer, så kan vi också samarbeta med er med att uppdatera vilka yrkesroller som ni har i era kategorier. Och det kanske inte alltid är så att det stämmer in exakt, men jag tänker mig att här har ju ni också en roll i att titta, har du den här erfarenheten? Ja, men då kanske du också skulle kunna röra dig mot den här yrkesrollen eller den här typen av uppdrag. Så här kommer nästa fråga till dig. Om jag då är frilans filmarbetare och inskriven hos er och jag är mellan jobb, vad kan ni hjälpa med mig då? Vad händer då? Ja, det första jag skulle vilja säga, det är ju, för oss är det otroligt viktigt att ha kontakt med branscherna, till exempel yrkesnämnden, självklart. För ni har ju expertkunskapen om vad som händer inom branschen. Så dels försöker vi självklart delge den sökande den informationen, det vill säga vart kan man finna information om nästkommande arbete och så. Vi vill också säkerställa att den sökande eller personen själv också känner till och vet vilka vägar den ska söka för att få ett nytt jobb och uppdrag. Det är ju avgörande för att man ska kunna vara kvar i branschen. Sen kan man ju också se till just i den här branschen så är det ju naturligt att man kanske har stunder då man är mellan uppdrag och då är det ju viktigt att man återigen att man har en kunskap, att man vet vad som är på gång, att man bygger sig kontaktnät inom branscherna och jag får också känslan av att många av de som är arbetsgivare har också en ganska bra koll på vilka de har arbetat med tidigare och söker också upp den vägen. Men det är väl det vi i första hand försöker säkerställa, att man vet hur man ska gå tillväga. Och sen använder vi ju er, självklart, för ni är experterna, så att säga. Men det är också så här att i och med att, och det är det som är så fint med att vi har en egen arbetsförmedling, att ni känner ju till hur branschen funkar, hur våra strukturer funkar och hur vårt arbete och våra anställningsformer funkar. Det är också så att vi måste ju ha tid för återhämtning mellan jobb. Är det också någonting som ni tar hänsyn till när jag kommer in och jag är mellan jobb? Och hur kan ni stötta mig i att liksom komma in och nu vet vi att du är mellan jobb. Du kommer få ett jobb snart, en ny produktion. Men du måste ha tid för återhämtning. Du måste ha tid för att liksom profilera dig ännu mer. Hur jobbar ni med just den typen av nu ska jag använda ett fräsigt ord, mid-career mentoring? Jag förstår din frågeställning och nu är ju våran huvuduppgift som myndighet då, som jobbar med gentemot arbetsmarknaden, det vill säga att vi kan ju tyvärr aldrig säga till en person som skriver in sig att du kan vila en stund, utan vårt grundarbete är ju att personen ska in i arbete igen. Och helst så snart som möjligt. Och det har ju med de politiska skälen som vi grundar på att göra och även med samhällsekonomiskt sätt. Men det som är skillnaden då för vår del som branschförmedling, det är ju precis det du nämner, att vi har ju en kunskap om branscherna, att vi känner till att det blir mellanrum ibland, mellan jobb. Och är det så att en person berättar när den skriver in att om 2 veckor eller 3 veckor börjar jag igen, så finns det en trygghet i det. Med det säger jag inte att man inte ska söka uppdrag, för det ska man. Jag tror också att det ändå är bra att man fortsätter ändå hålla kontakter. För även när det uppdraget man har gjort sen så vill man ju ha ytterligare ett nytt. Så jag tror att min uppfattning är nog att man behöver nog vara ute lite hela tiden.
och se vad som är på gång för att så att man säkrar uppdrag. Sen som sagt, sen beror det ju också på hur det går. Nu har ju filmbranschen gått fantastiskt bra, vilket är ju roligt. Det är ju fantastiskt roligt. Till och med så pass bra att det finns personalbrist. Och det är klart att då blir den här frågan aktuell. Jag förstår det. Att det är säkert många som jobbar otroligt mycket nu, när de väl jobbar. Så att jag tror att det här du pratade om innan, att det kanske är där man behöver fundera och fokusera på hur får vi in fler i filmbranschen. Så att filmbranschen kan fortsätta att växa eller hålla den här strukturen. Det är nog där knäckfrågan sitter, tror jag. Ja, det kan vi ju faktiskt berätta nu att ni på Arbetsförmedlingen är ju också en bidragande orsak eller en bidragande faktor till att vi kan ha de här Industry Talken och att vi håller på att skapa ett sätt att tydliggöra våra yrkesroller och vår sektor som arbetsmarknad. Och då är det ju så här att ni har ju stöttat oss i att ge oss ett främjandestöd för att vi ska främja nya att komma in i branschen. Och då tänker jag att ni är ju också en liten del i den stora Arbetsförmedlingen. Vad ser du? Hur kan ni jobba för att nå ut till andra, personer med andra bakgrunder och säga hej, det finns faktiskt din erfarenhet och ditt yrkesliv kan vara värdefullt inom film och tv. Dels tror jag att det här vi gör nu, eller ni gör nu i samarbete med oss, kommer att bli användbart. Och att vi kan hänvisa till det, att det här finns att ta del av. Det tror jag är fantastiskt bra, att när branschen själv berättar hur det fungerar. Sen har ju vi idéer och för ju samtal med dig bland annat och även med andra filmkommissionärer om saker som vi skulle kunna ta till i form av speed date eller liknande för att locka fler till filmbranschen och söka sig till filmbranschen. Men att de här filmerna görs och de här intervjuerna görs, det tror jag är en enorm hjälp i att kunna förklara för personer som inte har varit eller kanske inte kan så mycket om de här branscherna hur de fungerar och vad det är som vilka behov som finns. Det tror jag absolut. Tack så mycket herre. Tack för att ni ville vara med och presentera er så att vi kan nå ut till fler och veta hur ser ingångarna ut, hur får vi jobb och vad har vi för stöd mellan jobb och hur ska man liksom komma till en etablering. Därför att vi hoppas ju, och vi är lite så här lite kaxiga när vi säger att vi vill att film- och tv-branschen ska vara en bransch för alla som vill. Tack för att du var med oss. Jag säger så här, det kvittar vad du jobbar med för yrke så kan du ändå bli filmarbetare. Jag skulle säga att min största tillgång som filmarbetare det är att jag har gjort andra grejer innan jag blev filmarbetare. Det är det som har varit det bästa för mig. Det är det som har varit det bästa för mig. Vad har varit det bästa för dig? I filmbranschen? Nej, men jag tänker så här. Vad är det viktigaste? För att nu ska vi börja avrunda allt det här. Och jag tänker att till sist och syvende så handlar det ju väldigt mycket om det att du står för dig själv som frilansare. Även om du har en otrolig mångfald i att du jobbar med olika projekt och du träffar vansinnigt många människor. Och det finns ju en samverkan med kollegor och att man knyter an och krokar arm lite grann i hur man driver sin verksamhet och sitt fria yrkesutövande. Men om man till sist och syvende så står man ju lite grann själv i hur man driver sin karriär. Och när det börjar rulla och det går bra, då måste man ju också kunna pausa och backa lite grann och säga ska jag ta det projektet eller ska jag ta det projektet? Och där tänkte jag, har du några kriterier som du tittar på när man väljer det eller det? Alltså hur man liksom lägger upp sitt år? Jag tror att det är väldigt mycket beroende på vad du jobbar med också.
Alltså ska man titta på ur en fotografs perspektiv till exempel, då kanske man inte vill hoppa på ett projekt om du precis, som handlar om svensk diskbänksrealism, om du precis kommer ifrån 4 månader av diskbänksrealismsproduktion, utan då kanske du vill hoppa på den där skräckfilmen eller actionfilmen eller den där kärlekshistorien bland ungdomar, eller alltså någonting som bryter det här vanliga. Och också det här också att ur ett sorts kreativt eller konstnärskap, om du vill kalla det, perspektiv, så kanske du vill hitta på något annat uttryckssätt. Och det kan ju gälla scenografer, det kan ju gälla, alltså alla yrken. Alltså det kan ju vara, även om du är assistent, så kanske du känner att det här diskbänksrealismen, den står mig upp i halsen. Ska jag verkligen hoppa på det här om jag ändå har ett alternativ och hoppa på den där muggiga skräckfilmen i Oslo? Ja, och då tar jag nog den istället, va? Eller men jag behöver lyfta vingarna lite grann. Jag tar ett projekt på Gotland bara för att jag vill komma bort ifrån Göteborg eller Stockholm eller vad du än är. Liksom. Att flytta på sig är också nyttigt och självförverkligande på något vis. Liksom. Att man vågar ta steget ut också för att utveckla sig själv. Så att, jag tror att det där är väldigt individuellt. Precis. Och det är just det, precis det som vi försöker ringa in här, att det är individuellt. Så om man vill ta liksom kontrollen över hur man jobbar, när man jobbar, var man jobbar, med vad man jobbar. Om man jobbar långa perioder varvat med korta, hög budget, låg budget. Vissa projekt gör man för plånboken, måste man. Andra projekt gör man för hjärtat, det måste man också. Allt det där handlar ju om att man också måste avsätta tid för att förstå att man sitter bakom ratten själv. Och att man är den som planerar sitt yrkesliv. Men innan man kommer dit så får man ju bara se till att man har en fauna av projekt, en mångfald av projekt, så att man kan börja väva den här variationen. Ja, jag tror också att om vi går tillbaka till det här med att starta en egen firma eller ett aktiebolag, liksom, så är det så att man måste ju alltid ha en sorts guide in i det där. Så vill du starta en enskild firma, så är det väldigt bra om du går en bokföringskurs. Du kanske går en liten kurs i starta eget. Ska du starta ett aktiebolag, vad innebär detta? Kolla upp det där, få vägledning av Arbetsförmedlingen. Alltså, de kan ju alltid vägleda in dig på det där också. Samt att man tar kontakt med en bokföringsfirma, för då sköter de det mesta av pappersarbete. Du vill inte ta i så mycket sådana grejer. Så det är bättre att lägga bort det till någon annan då. Men innan du tar det steget så måste du veta att du har en grogrund för att kunna göra detta ekonomiskt. Du måste veta att nu har jag ett projekt som sträcker sig 1 år framåt. Och efter det har erbjudande om att... Och då vet du att jag har 1 års ledtid på att få det här till att funka. Och att man drar igång sin marknadsföring även utanför det projektet som man håller på med. Att man postar på sociala medier att nu är jag ute på det här projektet, bla bla bla. Nu har jag köpt in en egen utrustning. Nu har jag låtit folk veta i branschen att man är och räknar med. Att man finns. För att ofta kan det vara så här att man försvinner. Det har jag gjort. Alltså man hoppar på ett projekt som varar i 2 år. Och då finns du inte för andra projekt. Så när du kommer ut där, gatan är tom. Det är ingen som står och väntar på mig när jag går ut ifrån fängelset. Va? Jag får gå hela vägen tillbaks till byn. Va? Ja, visst, alltså någonstans. Så att det har ju att göra med att man hela tiden försöker att kasta upp. Alltså att, Ja. Vi har en rolig bild här. Jag skrattar lite grann därför att jag vet ju vad vi ska visa. Kolla här. Ja, just det. Ja, det är lite grann det här att när man går in i att driva sig själv som frilansare, då måste man ju också avsätta. Det här är en rolig bild. Who am I? Liksom. Det är lite, jag sätter en påse över huvudet för jag är inte klar med det. Men det är ju någonting som pågår hela tiden. Som du säger, det är en inre process. Att man hela tiden tänker 2 steg framåt. Vilket projekt ska jag ta näst? Och att man positionerar för det. Att man gör sitt jobb som om det vore det viktigaste och driver sitt varumärke. Och så sen den yttre processen också. Precis som du säger, man postar. Nu har jag köpt det, nu har jag gjort det, nu har jag gjort det. Så att man finns i etern
Även om man är instängd i en studio 12 timmar om dagen. Och det är 8 timmar om dagen. Det är väldigt viktigt, oavsett om du är själv eller om du har ett aktiebolag med flera. För att alla företag har ju marknadsföring. Och då måste du göra det även på den lilla nivån, även om du är själv. Och det är också det här med, någonting som är väldigt viktigt som inte har tagit upp, det är försäkringar. För att när du har en enskild firma, du måste försäkra dig själv mot skada. Du kan inte lita på att de som tar in dig, att de har en försäkring som täcker dig. En drulleförsäkring. Säg att du hanterar en kamera eller någon utrustning som är värd jättemycket pengar. Du kraschar den, då är du personligt ansvarig om du går in som en egenföretagare och inte en anställd. Och då måste du ha försäkringar, drulleförsäkring eller företagsförsäkringar som täcker sådana saker. Och sjukförsäkring. Och det, ja, absolut. Ansvarsförsäkring, alltså det är generellt. Och tack och lov så har vi ju då lite handläggare och hjälp man kan få. Man kan få hjälp från agent, man kan få hjälp från Arbetsförmedlingen, man kan få hjälp av som du fick, företagare, alltså starta eget bidrag. Men man ska komma ihåg själv att det här måste jag ju kolla upp. Att om någonting händer och jag går på faktura, då är det jag till sist och syvendes som är min egen arbetsgivare som får stå för det. Så att det är lite medskick här från oss. Nu ska vi runda av. Nu har jag fått sånt här tecken från min studioman. Så att nu så ska vi summera att det här med många då, vi vill att det här ska vara en bransch för alla. Vi vill kunna välkomna folk in. Du kanske står där nu och tänker, jo, det verkar ju jättetrevligt och sådär, men det är ju trygghet och hur ska det gå med allt det här? Det verkar så krångligt med alla de här uppdragen, men det som vi vill förmedla, det är att det finns många arbetstillfällen där ute och vi har ett nätverk och nu har vi också en yrkesnämnd som ser till att det ska vara enkelt att vara frilansare, det ska vara smidigt och det kan faktiskt vara så att det kan till och med finnas en trygghet i att vara frilansare. Okej, då ska vi summera och egentligen är väl kanske den där frågan som man har när man ska träda in i frilansandet. Är det tryggt nog? Hur ska det gå? Jag är så trygg i min fasta anställning. Men du har ju gått hela banan från anställd till aktiebolag. Ja. Vad tänker du, Henrik? Nej, jag ångrar inte det för 5 öre. Men innan man tar det där steget så kan man ju också snacka med sina kompisar, sina kollegor som de facto driver företag. Och deras upplevelser. Så att man hör sig för. Så att man får också deras version av det. Så att man känner också att man inte bara får det klid. Ja, så här gör man när man startar en egen firma. Och så siffror på det. Utan att man faktiskt får den personliga upplevelsen. Från lite olika referenspunkter. Så att jag tror att ta hjälp av varann. Det är ju så i vår bransch att det handlar om att nätverka. Det handlar om att ta reda på hur gör jag för att vara frilansare och för att driva mitt företag i just den här branschen. Och med det så hoppas vi att ni har fått med er i alla fall en introduktion till det här med frilansarbete och att det kanske inte riktigt känns lika läskigt som innan och att det finns stöd att få. Tack så mycket från oss på Yrkesnämnden.